För efter hård kritik mot landets nya lagar så aktiverade EU-kommissionen artikel 7 i Lissabonfördraget mot landet. Det här som faktiskt brukar kallas för atombomben. Vi ska få höra hur det lät i nyheterna den 20 december när kommissionens vice ordförande Frans Timmermans berättade om beslutet. It is my firm belief that redressing the rule of law is in the interest of Poland as a nation, is in the interest of Polish citizens who are also EU citizens, and is certainly in the interest of the EU as a whole. Ja, även många i Polen har protesterat. I somras samlades oppositionen till demonstrationer riktade mot den polska regeringens nya lagar, som tydligt innebär en politisk styrning av rättsväsende och även massmedier. Beslutet från EU-kommissionen är historiskt. Aldrig tidigare har EU drömt till med en liknande straffåtgärd mot ett medlemsland. Kommissionen motiverar sitt beslut med att det finns en risk för att Polen bryter mot EUs grundläggande värderingar. Och Polen riskerar nu alltså att förlora sin rösträtt i EU. Och idag så möter landets premiärminister Mateusz Morawiecki EU-kommissionens Jean-Claude Juncker i Bryssel. Och vi har EU-minister Ann Linde på plats här i studion, men först ska vi till Warszawa. Ja, Lisa Grenfoss finns där för att rapportera hos oss och i nyheterna. Vi säger god morgon, Lisa, och ber om första svaret. Vad handlar de här förändringarna om egentligen? Ja, det handlar ju de senaste lagarna, de som vi hörde Johan Fredriksson prata om, som det var protester kring i somras, gäller högsta domstolen. Nämligen att det är presidenten och politiker som ska kunna utnämna de domare som ska sitta i högsta domstolen, och alltså att man förlorar i neutralitet och oberoende där. Sen är det också regler kring pensioneringen av domarna i högsta domstolen. De får alltså inte enligt den nya lagen arbeta efter 65 års ålder, och kritikerna hävdar ju då att det här är ett sätt att bli av med domare som den sittande regeringen Lag och rättvisa inte vill ha. Men Lisa, inte det här Polens angelägenhet? Varför lägger sig EU i det här? Det här är ju alltså grundvalen för EUs samarbete. Hur, frågan om hur länderna ska styras när det gäller delningen av makten. Alltså de folkvalda och de som, alltså domstolarna som ska kontrollera. Så det här ligger inom ramen för vad Polen visste när man ansökte om EU-medlemskap att man måste uppfylla. Vad säger den vanliga polacken, om det finns en sådan, om det här, Lisa? Det här är ett djupt delat land. Här i Warszawa, när man till exempel pratar med studenter, så tycker de att det här är helt vansinnigt, och de är upprörda över att deras lands ledning har gjort de här förändringarna. Det handlar ju inte bara om det här med högsta domstolen som jag nu pratade om, utan också för något år sedan här förändringar i författningsdomstolen också, som gör då att det har blivit lättare för regeringen att driva igenom de här nu senaste lagarna. Däremot, om man åker ut på landsbygden, så har ju Lag och rättvisa ett mycket stort stöd. Och man är nöjd med deras politik och tycker att det här att EU är sura på Polen, ja, det är tråkigt. Men det viktiga är andra förändringar som drivits igenom, som har till exempel med barnbidrag och pensionsålder att göra. Mm. Lisa, vad finns då för förväntningar på det här mötet i Bryssel idag? Jag tror inte att det från Polens sida finns så mycket mer bakom det här än att man hövligt ska lyssna på vad EU har att säga. Och det kommer ju inte komma fram något nytt där än dessa riktigt skarpa uttalanden som har redan kommit. Men sen är det faktiskt så att landets premiärminister Morawiecki, som ju tillträdde här i december efter en regeringsombildning, har sagt att han ser sitt ledarskap som ett sätt att återkristna inte bara Polen utan Europa. Det är den linjen han vill driva. Han talar inte om några kompromisser eller vilja till förändring när det gäller rättsväsendet.
Tack så mycket för nu, Lisa. Vi vänder oss till Ann och frågar vad du tänker kring det här. Ja, det här är oerhört allvarligt. Det har aldrig förut hänt att EU nu sätter igång den här artikel 7 mot ett medlemsland. Och dessutom är det ju så att precis som Lisa Grenfors sa så handlar det här om EUs själ. Vi har ju diskuterat det här i ministerrådet flera gånger de senaste nästan 2 åren och hade hoppats att Polen skulle ändra sig, men det gör man inte. Och då måste EU gå vidare. Jag tycker det är djupt olyckligt. Vilken linje är det, eller gräns är det som Polen har passerat? Det är ju framförallt det här att man bestämmer över domstolsväsendet. Och man så att säga vill tvångspensionera domare. Och det är väldigt många. Det är över 30 av ungefär 80. Och dessutom är det ordförande i domstolen som egentligen har ett förordnande till 2020. Mm. Och då anser regeringen att hon är kritisk mot regeringen. Och då är det ett sätt att bli av med domare. Och därför är det ju så viktigt att EU reagerar. Men Polen verkar ju inte vara så där jättesugna på att lyssna förstås. Vad skulle det innebära för dem att förlora sin rösträtt? Och är det ens möjligt? I det här första skedet så handlar det inte om rösträtten. Utan den här, som du själv sa, atombomben, artikel 7, den uppdelar i 2 delar. Och det är nu den första delen, artikel 7.1, som vi ska diskutera i ministerrådet den 28 januari. Och vad innebär det? Då kan man ge en varning till Polen från alla de andra länderna. Och man kan ge rekommendationer om att de ska följa kommissionens förslag. Ta bort de här tvångspensioneringarna och det är en rad olika förslag. Om de inte gör det heller, och där behöver du inte enhällighet, då går man vidare till 7.2. Mm. Men 7.2 kräver enhällighet och Ungern är ju Polens vän. De har redan sagt att vi kommer aldrig gå med på enhällighet. Så det blir svårare. Men bara det att att hela EU går emot ett medlemsland i en sån här viktig fråga, det är en oerhört stark politisk manifestation. För det känns ju som 7-1 där, som du sa, är lite överspelat. Att följa, självklart, det vill EU att Polen ska göra, men de lyssnar ju inte. Nej, men du menar att det kan ge effekt ändå, att alla går enade mot ett medlemsland? Om det är 6 länder som håller med Polen, då blir det ingenting. Så att vi får ju se, det är ju verkligen, verkligen intressant att se hur många länder kommer så att säga att ställa upp för Polen. Och är de 6, då blir det en blockerande minoritet. Då går det inte längre. Mm. Men om det inte är det, då kommer vi att ha den här tuffa varningen mot Polen och med rekommendationer att de ska ta bort de här förslagen. När man följer diskussionen och rapporteringen från Polen och hur Polen ställer sig i den här frågan så känns de ju, ska jag säga, ganska rimliga. Från EUs håll. Men däremot så tycker man från Polens regeringssida att nej. Så att det känns ju som att det är en bit ifrån varandra. Vad har du för förhoppningar på den här första höjda fingret? Ja, alltså det senaste året så har ju Polen inte ens velat ha en dialog med EU. Man vill inte ens prata om det. För man säger, det här är inget EU ska lägga sig i. Men det är något som EU ska lägga sig i. Och därför så har det ju inte gått att komma fram. Och vi hade ju hoppats det. Jag har ganska få förhoppningar. Dagens möte kanske kan ge något. Alltså, man får ju hoppas det, men förhoppningarna är inte höga från min sida. Tyvärr tror jag att det kommer att gå vidare hela vägen. Mm, det är ju hela EUs grundtanke att syfta till demokrati förstås. Det handlar förstås om mänskliga rättigheter, demokrati och frihet och allting sånt. Och ingen hade ju trott att när du väl har blivit medlem blir det aktuellt. Mm. Ann Linde, vad tror du att dagens möte i Bryssel kan leda till? Förhoppningsvis så blir det ju så att man liksom klargör varandras ståndpunkt, och förhoppningsvis kommer också Juncker att säga till Polen att det här är på riktigt, vi kommer att gå vidare, vi kommer inte att backa. Men som sagt, mina förhoppningar än så länge med de uttalanden som den nya premiärministern har gjort tyder inte på att Polen kommer att ändra sig efter EUs regler. Är du oroad? Jag är oroad därför att Polen är ett väldigt stort och viktigt land. Alla länder, inklusive Sverige, vill ha bra relationer med Polen. De är så att säga, oerhört viktiga för hela EU. Om man då liksom inte följer EUs grundläggande regler och resten av länderna går emot så att det blir liksom en clash. Det är inte bra för samarbetet. Nej.
historiskt också får man inga bra vibbar alls. Nej. Vi kommer ses igen i det här ämnet, det är jag övertygad om. Tack för idag. Tack så mycket.